Who was doing it, this one? Svabba på lite innan det har torkat. Det var så lerigt, vet du det? Ja. I upploppet, så de sprang så skvätter det upp på lera. Thank you.
another one. Vi ses på kvällen. Ja, det är faktiskt. Trafikfack på hälsan. Kommer jag inte. Nej. Åh, har ju kort. Ja, kort. P-funktionär. Thank you.
Ja, det är det fick och det är det fick. Det här klarar jag själv. Ja, jag kommer. Det är nej. Det får du. Det är det. Kommer dit och löser av, då blir han där i 2 timmar, va? Så man får rast en timme var. Sen fortsätter han till chikanen och löser av de 2, så då får han 1 timme var.